Ska vi trycka igång då? Ja. Kan jag trycka där? Ja. Okej, är ni beredda? Nu smäller det. Ja. Idag har vi gjort en plansprängning. Allting gick ju strålande. Nu är vi vid nedfarten till vår arbetstunnel vid Londonviadukten. Vi har i dagsläget kommit ner cirka 260 meter. När man ändå passerar den här gång- och cykelbron så kan man titta ner på vårt arbetsområde. Från Fridhemsplan mitt i Stockholm byggs en ny linje söderut med 6 stationer. I november så ska vi ha vårt första samråd. Vi kommer titta på förutsättningarna och alternativa dragningar. Vi gör en undersökning för utbyggnaden av tunnelbanan mellan Älvsjö och Fridhemsplan. Jag står framför vår arbetstunnel i Hammarby Sjöstad där vi precis har börjat driva tunnel för att ta oss de 400 meterna ner till Lumabågen där Hammarby kanals ena uppgång kommer att vara. Och det är här man spränger alltså? Ska vi trycka igång då? Kan jag trycka där? Ja. Okej, är ni beredda? Nu smäller det. Ja. Vilken smäll!